Då så. Då ska vi se, då tar vi uppgifterna, class and package diagrams. Så det som ni ska göra i den här uppgiften, här har du det. Det är tre olika steg. Där det första steget är att givet hur ni tycker att det här problemområdet ser ut och titta på den här domänmodellen som är given. Vilka komponenter behövs det? Vad är en komponent då kan ni undra? Den första frågan. Och det finns inget jättebra svar på det där. En komponent är någonting som ni säger är en komponent och det är egentligen det bästa svaret som kan ges. Någon form av logisk gruppering utav funktionalitet. Till exempel så kan man tänka sig att allt som har med karaktär i spelet, att man har characters, man har vad de kan hålla i kanske och hela den här interaktionsmotorn som gör att de kan förstå vad du säger och förstå och sätta samman ett svar utifrån det. Allt sådant kanske är en komponent. Någon annan komponent hanterar kanske bara övriga objekt i spelet, föremål som man stöter på. Någon tredje kanske hanterar bara scenerna och hur man kan bära sig åt för att titta i en scen och vad man kan göra i en scen och så där vidare. Så det finns inga direkta rätta svar här, utan det är egentligen bara en tanke att vi ser att det här borde vara en komponent i systemet med de här ansvarsområdena. Och sen någon liten förklaring till det kanske, men i stort sett så är det bra där. Det är den första punkten. Vilka komponenter tänker ni att det finns i det här systemet? Om ni skulle ta och bygga det här systemet, tänker att det är ett relativt stort system. Vi behöver dela upp arbetet på något vis. Ja, då gör vi någon form av logisk indelning. Att ja, det här med karaktär i spelet, ja det är en indelning. Det här med scener i spelet är en annan indelning. Bra, då har vi två komponenter. Så den första punkten. Den tredje punkten, jag hoppar över den andra punkten lite grann. Den tredje punkten är att ni ska läsa de givna sekvensdiagrammen. Och så ser ni vilka klasser används i de här sekvensdiagrammen. Och vilka metoder används på de klasserna. Så det är en lite dubbel uppgift. Det ena är att kunna läsa sekvensdiagram och få ut vilka klasser som finns där. Och den andra är att skapa ett klassdiagram utifrån det här. Och istället för att vi gör först en uppgift där ni ska göra paketdiagram och sen en uppgift där ni ska göra ett klassdiagram, så tänker jag så har vi slått samman det så att ni gör ett paket och klassdiagram. Där i princip ni har de här paketen, de här komponenterna som ni hittade på i första punkten. Och ni har klasserna som ni får ut ifrån den tredje punkten. De här klasserna stoppar ni in i rätt paket. Så att, åh, här har vi en klass som handlar om någonting om karaktärer. Då ska den hamna i paketet om karaktärer. Den här klassen handlar om någonting om scenen. Då ska den hamna i paketet scen. Så långt är förmodligen hur man skulle göra det i industrin. Om man nu vill göra hela vägen igenom. Så där vidare, ja, vi har tomma paket, vi läser våra sekvensdiagram och så stoppar vi in det på rätt ställe. Det som jag har gjort som förmodligen har skapat mer förvirring än nytta är att jag har lagt till ett steg två där. Och det är där som många av er stöter på problem. Så då tänker jag att då backar vi lite grann. Ni har kommit fram till att ni behöver de här komponenterna. Så i steg två så börjar ni med att göra ett paketdiagram. Det vill säga att varje komponent blir ett paket i det här diagrammet. Alltså en sån här, ser ut som en samlingsmapp, en liten ruta med en liten flik uppe på med namnet på paketet. De här tomma paketen är bara en representation av det som ni sa, ni kom fram till i den första delpunkten. Så de här komponenterna ska vi ha. Varje komponent blir ett paket. Sen tar ni domänmodellen, den givna domänmodellen, och varje domänkoncept ni hittar där sorterar ni in i något av paketen där ni tycker att det här konceptet handlar om karaktärer, då hamnar det i karaktärspaketet. Det här konceptet handlar mest om scenen till exempel, ja då kanske det hamnar i scenpaketet. Vad det här blir är en slags test av er paketmodell. Eller komponentmodell, eller vad ni nu vill kalla den för. Varje koncept bör hitta hem
i något av paketen. Så att det finns ett paket som det är där hör det hemma. Om vi tittar på ansvarsområdena för paketen och tittar på vad innebörden i konceptet, så matchar det så att det här konceptet ska ligga i detta paketet. Och det ska helst inte vara någon tvetydighet så att det skulle kunna ligga där, det kanske kan ligga där, det kanske kan ligga där. Utan helst ska det vara tydligt att det här konceptet, det paketet, perfekt matchning. Det är det ena testet. Det andra testet är att när ni är färdiga och sorterat in hela domänmodellen, så bör ni inte ha några tomma paket kvar. Det vill säga att varje paket borde ju på något vis ha någon mening. Om inte ni kan sortera in några domänkoncept i det paketet, behövs det då? Så det är en fråga man kan ställa sig då. Då kanske det är så att ni konstaterar att jo, men det här paketet behövs ändå därför att domänmodellen inte är fullständig. Eller det här handlar mer om dateriet bakom scenen, databasuppkopplingar eller någonting sånt annat. Så det finns inte i domänmodellen, men vi behöver ha det ändå. Bra, då motiverar ni det. Då säger ni att det här paketet fick inga koncept, men den behövs därför att. Så det är två delar av det testet. Och den tredje delen av testet som det innebär att göra det här, det är att när ni har sorterat in hela domänmodellen och alla associationer från domänmodellen in i paketen, så kan ni lite grann titta på hur mycket samspel finns det över paketgränserna. Är det så att ni har jättemånga associationer som går från koncept i ett paket till koncept i något annat paket, så de är tätt sammanlänkade, då kanske det är så att ni ska fundera på var de här de bästa paketen eller de bästa komponenterna. Kanske är det så att om vi ändrar på ansvarsområdena på de olika paketen, så kan ni flytta runt koncept och få färre kopplingar mellan paketgränserna. Inuti paketen får det vara hur sammankopplat det vill, men mellan paketen vill man försöka ha lite mer kontroll, lite färre kopplingar. Så att när ni har sorterat in domänmodellen, så kan ni i viss mån testa eran tanke om komponenterna genom att se helt enkelt att ja, vi får lagom många, vad det nu innebär, lagom många associationer som går mellan paketen. Så det är de tre betatesten kan man säga utav eran paketmodell som ni gör här. Så efter steg två så har ni en ett paketdiagram med domänkoncepten insorterade i den paketdiagrammet. Och då kommer vi tillbaka till steg tre. Där gör ni precis samma sak som innan, som jag sa, att ni tar och läser sekvensdiagrammen och ser att det här var en klass som användes, då ska den finnas i det paketet. Det ni kommer stöta på nu då, det är att förmodligen så var den här klassen var ett domänkoncept. Så när man gjorde sekvensdiagrammen så tittade jag på domänmodellen och ser att ja, det här ansvarsområdet behöver jag ha nu. Har jag något domänkoncept som kan representera det ansvarsområdet? Ja, det har jag. Då lånar jag det, uppgraderar det till en klass eftersom jag börjar använda det i sekvensdiagram. Och det ni gör nu är att ni tittar på att den här klassen ska vi stoppa ner i vår klass- och paketsmodell och ser att oj, då uppgraderar vi ett domänkoncept som fanns till en klass. Och för att det ska inte bara gå obemärkt förbi, så vill jag att ni markerar det på något vis i diagrammet. Ett enkelt sätt att göra det är att byta färg på klasserna så att man kan titta på att ja, det här var bara ett helt vanligt domänkoncept. Det har vi inte använt oss av ännu. Det här är någonting som brukade vara ett domänkoncept, men som vi har använt oss av och därmed behöver bygga i systemet, det vill säga att det här är nu en klass. Så ni kan se enkelt med till exempel färger på att det här är en klass numera. Om ni inte kan använda färger, om ert program inte tillåter det, så kanske ni kan använda de här stereotyperna, de här franska citattecken och sen en beskrivning av vad det handlar om egentligen. Så det gör ni för alla de klasserna ni hittar i sekvensdiagrammen. Och sen, det är det ni ska lämna in egentligen. Då har ni ett paketdiagram där en del av det som finns i paketen är domänkoncept och en del av det är klasser. Och det är bra. Ta gärna ett steg tillbaka där.
Det är lite grann därför som det här mellansteget finns med, både för att ni ska kunna betatesta men också för att ni ska kunna ta det här steget tillbaka, titta lite grann och konstatera att resultatet av att vi har gjort en design med hjälp av våra sekvensdiagram är att vissa av domänkoncepten har vi använt oss av och vi har därmed uppgraderat dem till att bli klasser. Andra domänkoncept använder vi oss inte av för att bygga just detta use case i varje fall. Så att delar av domänmodellen kommer aldrig någonsin bli design. Delar av domänmodellen är bara till för att vi ska begripa domänen. Men vi kommer aldrig någonsin behöva bygga det i ett system. Och då kommer vi med råd inte använda oss av dem i våra sekvensdiagram och då kommer vi inte ha klasser som representerar de domänkoncepten. Och nu tittar vi på ett specifikt use case och då ser vi att för detta use case så är det en viss del av domänmodellen som faktiskt används och blir till klasser. Så det ser ni. Ni kan också se i viss mån att ja, det här begreppet som är en klass nu, det fanns inte ens i domänmodellen. Det är någonting som vi var tvungna att hitta på för att vi skulle lösa uppgiften i våra sekvensdiagram. Det här med pure fabrication fanns något graspmönster som heter. Det vill säga att vi behövde hitta på någonting bara för att vi behövde lösa uppgiften. Det fanns ingen uppenbar kandidat att lägga det ansvarsområdet på, så vi hittade på en klass. Och då kan ni också se nu att i det vi skapade, i det färdiga klass- och paketdiagrammet, så har vi klasser som vi uppgraderat och klasser som är helt nyskapade, som inte fanns i domänmodellen. Och att få den insikten också att det är fullt okej att vi gör det, och hur händer det? Så det var den pedagogiska tanken med att ni skulle göra det här mellansteget. Jag tror att till nästa år så kommer jag förmodligen ta bort eller förändra det steget, därför att det ställer till rätt mycket förvirring för er. Men så är det tänkt i alla fall. Har ni några frågor på detta? Jag kan pausa inspelningen en stund och så kan vi ta eventuella frågor. Så, välkomna tillbaka. Nästa steg, vad ska vi prata om idag? Då skulle vi prata om... Ja, vi fortsätter med design patterns. Jo, det gör vi. Här ungefär lämnade jag er. Vi pratade om observer. Vi pratade om hur vi hade... Här har vi de här paketen förresten. De här svarta fyrkanterna, det är ett paket. Och ni ser att jag kan stoppa in klasser i dem. Vi hade Observer som är ett mönster för att jag vill kunna publicera data utan att veta vem som konsumerar det eller hur de ser ut. Det enda jag vill behöva veta om dem är att de ser för mig ut som en klass, en Observer. Sen är vi dem och har ett helt eget beteende. Men i stort sett så, om jag producerar data så har jag en lista med observers och jag bryr mig inte så mycket om hur de är implementerade. Jag vill bara att de ska ha den här notify-metoden på sig så att jag kan skicka data till dem. Vi kan kapsla in det här och sätta att observer-pattern är ett paket för sig med de här observable och observer-klasserna. De är så pass återanvändbara så de kanske jag vill ha tillgängliga som ett paket så att jag kan lätt stoppa in dem i min kod. Och skriver jag då en dataproducent så plockar jag in mitt observer-pattern-paket och ärver från observable-klassen. Då får jag beteendet att jag kan stoppa till nya observers och jag kan skrika åt dem när det har hänt någonting i mig så att de får reda på att det har hänt något. Så långt kan jag bygga i förväg utan att veta ett dugg om vilka som faktiskt kommer använda. Jag kan kompilera detta och leverera binär och behöver inte ens tänka på hur det ska användas. Är jag då en prenumerant på det här datat, det vill säga jag vill veta när någonting produceras i den här dataproducenten. Så samma sak, jag plockar in observer-pattern-paketet i mitt system och jag ärver från observer-klassen. Så att jag får möjlighet att se ut som en observer och jag får den här notify-metoden och får se till att implementera den på mitt sätt.
Jag behöver inte veta någonting mer om hur det ser ut inuti, om hur allting det här producenten implementerar och så där vidare. Det jag vet är att den har den här AdObserver-metoden. Så om jag får tillgång till ett objekt av typen data producer, så vet jag att den har den här AdObserver-metoden, så jag kan stoppa in mig själv där. Dependency injection brukar man prata om att man håller på med. Man stoppar in ett beroende på det viset. Och det görs i runtime, vilket gör att vi är rätt så fria att kunna variera vad vi vill stoppa in där. Det är den generella om observer pattern. Om vi bara tar ett konkret exempel på det här. Så ska vi börja med att klipp och klistra in den här observer-paketet. För det återanvänder vi. Så. Och sen så har vi i det här fallet, jag fortsätter med mitt Pacman-exempel. Spökena vill veta var Pacman befinner sig. När Pacman flyttar på sig så ska spökena få reda på att Pacman har flyttat på sig. Så att från våran observable. Pacman är vi från den. Det vill säga att man kan prenumerera på var han befinner sig. Eller hon eller hen, vad det är för någonting. Så fort Pacman flyttar på sig så kommer den anropa sin Notify Observers-metoden. Sin mer eftersom den har haft in den. Som då kommer springa igenom en lista med Observers och säga att nu har Pacman flyttat på sig. Eller egentligen säger de inte ens det, utan de bara säger Notify. Och sen är det upp till oss att tolka det som att nu har någonting hänt med Pacman. Vad har hänt med Pacman? Då får vi gå och titta på. Hur ser det ut nu? Vad hände med dig, Pacman? Och då får vi reda på att du flyttade på dig. Aha, då ska vi göra någonting. Spöket. Ärver ifrån Observer. Och implementerar också den här Notify-metoden. Och vad har vi då? Då har vi har ett spöke som numera kan följa efter Pacman. Och vi har en Pacman som berättar var den befinner sig. Och bara för att illustrera att det här kan användas på andra vis också. Så kanske jag vill ha någon kamera som följer efter Pacman. Inget spöke, det är mer en stalker. Så kan jag visa att nu har vi också en annan entitet. Kameran här kan också få reda på var Pacman befinner sig. Och den är helt annorlunda beteende, gör inte alls samma sak som ett spöke. Utan bara följer efter och se till att filma var Pacman befinner sig. Så på det viset så kan vi utöka med godtycklig funktionalitet egentligen baserat på en viss typ av data, i det här fallet Pacmans position. Så länge Pacman uppdaterar och säger att nu har jag flyttat på mig, då gör det med sitt Notify Observers-metod. Så det här är, Observer är ett väldigt vanligt mönster, väldigt användbart. Många gånger så använder man sig av Observer Pattern fast med andra namn. Om någon av er har kodat någonting i Java till exempel och deras grafiska gränssnitt, deras swing-gränssnitt, så har ni kanske stött på event listeners och button listeners och allt vad de nu kan heta. Där det bygger på till att man då i det grafiska gränssnittet man skapar en knapp. Så. Och du kan trycka på den hur mycket du vill, det händer ingenting alls i systemet. Förrän du också skapar en separat klass, ärver ifrån en event listener. Så observern i det här fallet heter då event listener. Och så säger du till knappen att lägg till den här event listener.
Och då finns den här kopplingen, så att när jag trycker på knappen så kommer den springa igenom sin lista med event listeners och så kommer den anropa en metod på dem, event occurred eller button pressed eller vad det är för någonting, som då är överlagrad i din kod. På det viset så har ni hela Java Swing-ramverk färdigkompilerat och fint och så vidare. Och ni kan fortfarande stoppa in kod som är beroende på att när man trycker på den knappen, just det objektet, det är ett objekt, det är inte längre klassen knapp utan det är ett visst objekt, en viss knapp. När man trycker på just den knappen så ska man anropa just den här biten kod. Så där använder man det jättemycket. Man gör det också om man ska skicka data över nätverket och någon ska ligga och lyssna på det där datat, så ligger man och lyssnar tills det faktiskt kommer och då kan man anropa de här sina observers och säga att nu finns det ny data att hämta. Så att om man vill bygga ett asynkront eller ett halvasynkront system så kan man också använda sig av observer rätt mycket. Så, Abstract Factory. Det här designmönstret handlar egentligen om att i vissa lägen så finns det det är inte bara ett val att göra. Det här kommer ni märka är också snarlikt det här strategy pattern som jag sagt ligger till grunden för många av dem. Men ibland så är det så att det är inte bara det är inte bara en strategi, utan strategin kan man säga visar sig som en serie metoder. Så det vanligaste exemplet man brukar ta med det är att man har jag har tagit något generellt exempel här snarare än någonting annat. Det vanligaste exemplet man brukar ta upp är om man ska bygga just knappar och sånt där för olika grafiska gränssnitt. Och om man vill göra det generiskt så att jag ifrån min kod inte direkt behöver veta vilken typ av knapp ska skapas just nu. Då skapar jag en abstract factory och en factory för var och en av de sätten som det kan skapas. Så den generella strukturen, vi börjar där, sen kommer vi till ett konkret exempel där det kanske blir lite tydligare. Vi har vår klass ägare. Den känner ni igen från strategy pattern. Den är på något vis en kontextklass. Sen har vi vår klass, abstrakta klass. Den heter Abstract Factory och den har kanske ett antal olika metoder då. Får en instans av X och vad X och Y är för någonting. Det vill säga skapa någonting. Skapa en instans av den här X. Entiteten, vad det är för någonting, skapa en instans av den här y-entiteten. Ge mig ett objekt som representerar den här knappen eller ge mig ett objekt som representerar den här textrutan eller vad det nu kan vara för någonting. De här är inte implementerade här utan de är implementeras i de konkreta fabrikerna sen under. Så jag vill säga att vår abstract factory ärvs ner till konkreta implementationer. Och det här innebär att jag och så har jag som vanligt glömt den där länken mellan owner. Abstract Factory. Det innebär att som kontext eller ägare av det här och egentligen alla utanför det här lilla
designmönstret behöver inte längre bekymra mig om vilken konkret sätt det är för att skapa objekt just nu, utan vi förlitar oss på att kompilatorn vet vilket objekt jag har, vilken abstract factory jag har, eller konkret factory som jag har instanserat. Så det enda jag behöver göra är att begära ifrån owner-klassen, ge mig den fabrik som gäller just nu. Och så får jag tillbaka ett objekt och där så har jag de här get instance of x och get instance of y som ger mig konkreta objekt av de typerna, rätt konkreta objekt. Om vi tar ett konkret exempel på detta. Här har vi det här knappexemplet. Då har vi ett antal olika knappar. Grafiska gränssnitt, i det grafiska gränssnittet. Så vi har vår abstrakta klass. Eller vi döper den till button bara. Och sen har vi våra konkreta implementationer av den. Så vi har naturligtvis några metoder också. Vad det nu kan finnas för metoder på en knapp. Så här har vi den här abstrakta-hierarkin och vi vill egentligen bara styra eller hålla koll på vilken typ av knapp ska vi skapa just nu. Och vi vill inte hålla på och veta det utan vi vill låta den här fabriken ta hand om det. Så att därför så skapar vi den här hierarkin bredvid. Så vi har vår klassägare som äger hela designmönstret. Och sen har vi vår abstract class. Interface generator. Och den hade metoder för create button. Den har även create text field och allt vad annat vi kan vilja ha. Och sen har vi konkreta implementationer av de här. Owner har naturligtvis en relation till en interface generator. Och interface generator adds ner till Windows generator. Och en Mac generator. Som ni märker, inte någon direkt större skillnad jämfört med strategy pattern. Vad det handlar om egentligen är att vi vill ha en strategi för att skapa rätt typ av gränssnittskomponenter i det här läget. Och det enda som återstår nu är att knyta samman de här båda avsearkierna. Så att vi tar från interface generator till button. Och säga att den skapar sådana. Och vi nöjer oss med att göra det på den här nivån. Ska vi vara riktigt konkreta, riktigt tydliga, så ska väl egentligen den här relationen ska vara att Windows generatorn har en association till Windows button och säger creates där. Och Mac generatorn har en association till Mac button och säger create på den. Och sen så stoppar vi text fields och så säger vi likadant, länka dit. Och sen skapar vi nästa typ av grafiska komponent och sen så har vi en likadant där. Så det blir jättemånga associationer för var och en av de här. Här kommer lite grann det här in med att genom att vi säger att det här är en abstract factory på något vis. Vi kanske till och med säger att vi bara tydlig här. Vi tar här och sen så skriver jag att den är en abstract factory.
Så genom att vi är tydliga med det och säga att den här klassen är en abstract factory, tillhör allt det här, tillhör den här abstract factory designmönstret, då har vi en förståelse för hur det här fungerar. Eftersom vi har läst på i boken naturligtvis, vi vet vad en abstract factory är för någonting, så vet vi också då att det här innebär att den här creates-relationen är i själva verket någon som går från var och en av de här nere till var och en på rätt av de här nere. Det kräver att vi sätter namnen på ett sådant sätt så det finns en tydlig ett-till-ett-mappning däremellan. Men på det här sättet så kan vi då spara väldigt mycket ansträngning när vi skriver ner det här i vårt designdiagram genom att lita på att folk faktiskt har de här grundläggande designmönstren och kunskap om de här grundläggande designmönstren någonstans i bakhuvudet. Vad mer kan man säga om detta? Här kanske inte så mycket mer. Vi tar ett exempel till istället. Här är det bara en metod som vi vill överlagra, men principen är densamma. Tanken är att vi har Pac-Man-spelet består av ett antal olika scener, kallar man det för. Så vi har en huvudmenyscen, vi har en spelscen och vi har någon scen där vi bara visar high school-listan och sådär vidare. Vilka objekt jag ska ha i var och en av de här scenerna skiljer sig åt. Och lite grann vilket beteende de ska ha skiljer sig också. Så att om jag är i huvudmenyn så är det inte rimligt att jag har en liten Pac-Man som har ett eget rörelsemönster. Den springer runt ramen sådär. Och sen så har jag något spöke också som istället för att leta efter närmsta vägen till Pac-Man ska alltid ligga fyra steg bakom Pac-Man och jaga honom runt huvudmenyn. Så att jag har olika ett visst beteende där som skiljer sig åt från det beteende som de har i game-scenen. Ljuden de spelar kanske också skiljer sig åt och jag får naturligtvis inga poäng i huvudmenyn utan det får jag bara i gamet. Och så vidare. Så att vad jag har, jag kanske inte har alla objekt, jag har inte alla godisbitar, jag har inte alla väggar i Pac-Man-spelet i huvudmenyn naturligtvis, utan jag har andra väggar. Och jag har kanske inte några godis alls där. Däremot har jag kanske lite fyrverkerier och sånt där i high school-listan. Summa summarum, jag har andra objekt, olika objekt i varje scen och de har i viss mån olika beteende. Och nu vill jag på något vis skapa upp detta. Så jag har min class game. Den kommer jag säga är min kontext. Egentligen så har jag kanske till och med class scen. Som också lika gärna skulle kunna vara kontextet. Vi kan sätta den istället. Vi kan sluta i gameklassen för nu. Sen vill jag skapa upp alla de här objekten. Då har vi min abstrakta klass Scene Generator. Och den har sin metod Create Objects. En scene. Och sen har jag mina olika generatorer. Och min relation till så någonting. Vad det här innebär nu, det är att scenklassen kan koncentrera sig på att vara perfekt på att vara världens bästa scen. Allt det som det innebär att vara en scen, det kan den klassen. Men den behöver inte bekymra sig om vad för typ av scen den är. Vad ska den ha i sig och så där vidare. Det har den delegerat till sin fabrik.
Och fabriken då skapar antingen helt vanliga Pac-Man och spöken och så vidare, eller så skapar den huvudmenyvarianten av dem. Och scenen behöver inte längre fundera på det, utan den kan bara se till att jag har en lista med objekt och varje gång jag kör min game loop så kommer jag säga uppdatera till var och en av dem. De kommer flytta sig som de ska. Och när jag använder pilknapparna för att bläddra upp och ner i huvudmenyn så tas de om hand på rätt ställe. Inte längre utav Pac-Man utan utav menyn som sådan. Och scenen behöver inte längre veta det, därför att det sköter fabriken som skapade åt mig. På det här viset så särar jag på vad som tidigare hade förmodligen blivit en ganska stor klass, och den ska både ha allt vad det innebär att vara en scen och att skapa de här olika typerna av scener. Det hade blivit en ganska stor, ganska så krånglig klass och svår att utöka med nytt beteende. För nu vill jag lägga till, i den här Pac-Man-varianten så vill jag lägga till att jag ska ha nätverksuppkoppling, så att jag ska ha nätverksmeny helt plötsligt. Och den ska bete sig på ett helt annat sätt igen. Då hade jag ju behövt gå in och fixa i scenklassen, lägga till ytterligare grejer så den hade vuxit. Och för varje ny sak jag gör så hade den blivit tjockare och tjockare och tjockare och tjockare. Vad jag har gjort nu är att jag kan renodla den ner till att det här innebär det att vara en scen. Och jag skiljer det från att det här är de olika typerna av scener som finns. Det här är de objekten som ska finnas i var och en av scenerna. Så på det viset så har jag med hjälp av Abstract Factory särat på ansvarsområdena och gjort det tydligare vem som har ansvar för vad. Singleton. Singleton handlar om att ibland så har jag resurser eller entiteter eller vad det nu kan vara för någonting, som jag vill bara att det ska finnas en representation av i systemet. Vill jag till exempel kommunicera med ljudkortet, ja det gör man inte nu för tiden, men förr fick man göra det, så vill jag inte att flera delar av systemet ska samtidigt springa till ljudkortet och skicka in en massa data där, därför att då kommer de korsa varandra och så kommer det bara bli skit av alltihopa. Utan jag vill ha att den entiteten som hanterar ljudkortet ska vara unik. Samma sak om jag har en serieport som jag vill kommunicera med, så vill jag att det ska bara finnas en av den. Vill jag ha verkligen ett singelspelarsystem så kanske jag gör att Pac-Man ska vara en singleton, det vill säga att jag vill bara ha en Pac-Man. Jag vill inte råka kunna skapa två olika Pac-Mans. Singleton kan man lösa på väldigt många sätt. Man kan lösa det genom att man är väldigt, väldigt, väldigt noga med hur man programmerar. Så att jag har min main-funktion. Där skapar jag mitt objekt, mitt enda objekt, som jag skickar med som en parameter till allting annat jag skapar, och oavsett vart jag tar vägen i systemet så skickar jag med den här mitt enda objekt som en parameter, och är det så att jag behöver använda mig av den så sparar jag den i någon lokal, en pekare till den i någon lokalt attribut i varje enskild klass. Vad som kommer hända garanterat är att någonstans så kommer man glömma bort att skicka den som en pekare eller skicka den med referens. Det vill säga att vi kommer att blanda in i varje fall en implicit copy-konstruktor. Så att helt plötsligt så har vi två objekt. Någonstans så kommer vi inte komma ihåg att skicka med den, utan någon kommer lite klåfingrigt. Ah, men jag orkar inte gå in och ändra hela vägen tillbaka till där jag senast såg det här objektet skickas med, utan jag kör new här nere. Och då fick jag två objekt. Så den här att lita på att programmeraren ska göra rätt sak, det går inte. De kommer vara lata. Så det, vi skulle möjligen kunna komma undan med det, men det är i grunden dödfött. Vi kan också tänka oss att vi har någon gemensam datastruktur som vi skickar runt istället, där vi lägger in den här singleton-klassen i, eller singleton-objektet. Men då har vi egentligen bara flyttat på problemet, därför att nu ska vi skicka runt den här gemensamma datastrukturen och då får vi samma problem igen. Så vad vi vill göra är att vi vill med hjälp av kompilatorn koda in en vakt som säger att det går inte att skapa fler objekt än ett av den här.
Så den generella strukturen, om vi tittar på det i ett klassdiagram, är egentligen bara det att vi har vår klass. Den klassen har en privat konstruktor. Den har ett privat attribut. Och den har en publik metod. GetInstance. Så, där har vi vår singleton. Tittar vi på kodmässigt, så vad som kommer hända ytterligare lite grann är att den här getInstance-metoden vi egentligen vill titta på. Och vad den gör då är att den kollar om jag inte redan har en instans, så skapar jag en ny. Och sen returnerar vi den instansen vi har. Och det här fungerar därför att vi satte konstruktorn som privat. Så vad det innebär är att ingen kan skapa objekt av den här typen, utom jag själv. Så den här klassen, ska vi se på sådär också. Så ska den väl se ut ungefär i C++. Den här metoden, den är visserligen statisk, men den är en del av den här My Little Singleton-klassen. Det vill säga att den får anropa konstruktorn. Och det innebär att jag kan skapa ett nytt objekt och jag kan stoppa den i min statiska variabel. Den är också statisk, ska vara. Jag glömde jag skriva här. Och båda två de där returnerar pekare, eller är och returnerar pekare. Så. Eftersom den här instansvariabeln också är statisk, så kan jag komma åt den från den här statiska metoden. Och kan skapa ett nytt objekt, spara undan där och jag kan returnera den. Är det så att jag redan har ett objekt, jag har redan gjort det, ja, då bara returnerar jag den. Då behöver jag inte skapa ett nytt objekt. Då har jag säkerställt med hjälp av kompilatorn att ingen annan får skapa objekt. Det enda de får göra är att anropa den här getInstance-metoden. Och den kollar, finns det ett objekt färdigt, så returnerar vi det. Finns inte det, är det första gången vi anropar, då ser vi till att skapa det. Så det är inte ett särskilt avancerat mönster att implementera. Men det ger oss den möjligheten att ha en sån här delad resurs som är gemensam för hela systemet och vara säkra på att den är gemensam för hela systemet. Singleton är någonting som man ska använda med försiktighet dock. Det är lätt hänt att eftersom vi nu har den här Singleton-klassen så stoppar vi in lite allt möjligt i den. Den blir någon slags diskbänken vi slänger vad vi nu råkar ha. Vi behöver ha tillgång till den här någon annanstans ifrån. Ja, men då slänger vi in den i vår singleton-klass. Och vi behöver detta också. Ja, men då slänger vi också in det också i vår singleton-klass. Så den växer och får väldigt många olika ansvarsområden som inte riktigt hänger samman. Den blir ansvarig för lite av den här informationen, blir ansvarig för lite av den här informationen, lite detta och lite detta. Ibland kanske det är så att de här delarna som den får i sig inte
inte betyder samma sak inom hela systemet. Så att någon har tittat på den här single-klassen och såg att den hade något attribut som verkar vara det den tyckte att man ville ha. Så man använder sig av det, fast på ett helt annat sätt. Man har inte längre någon koll på var saker och ting uppdateras, i vilken ordning saker och ting sker och sånt där, utan det händer från överallt på ett och samma objekt. Vi har skapat i princip en global namespace. Så att det ska man vara väldigt försiktig med, det ska man helst undvika, utan om man måste använda en singleton så vill man se till att man har ett tydligt användningsområde för den. Och helst ska man inte sudda till vattnet genom att, eller grumla vattnet genom att stoppa in en massa andra saker i den också. Där tänker jag ett bra tillfälle att pausa. Ta och ja, det var det jag skulle göra precis. Så, fasad, wrapper och adapter. Nu packar jag ihop några stycken till en samling. Bara för att de är ganska snarlika. Grundtanken är att vi har, vi kör detta så vi ser. Vi har hela vårt system kan vi säga. Och sen så har vi någon komponent som kanske ändrar gränssnittet väldigt ofta. Det kanske läggs till metoder, byter ut meningen på metoder och sånt där. Eller det är en variant av det. Den andra variant är att man använder ett annat språk för att prata med den här komponenten. Till exempel så pratar vi med databasen i SQL. Jag vet inte om ni har läst någon databaskurs, men om ni har så får ni svälja ner kräkreflexen ni nyss fick. Så att på något vis finns det ett annat språk eller något att den här komponenten förändras väldigt mycket eller någonting sånt där. Så att vi vill skydda oss från det. Och det tredje användningsfallet är att vi har många små delar här inuti som behövs och behöver samarbeta, men vi vill dölja det från omvärlden så att vi vill presentera en gemensam front utåt så att resten av systemet inte behöver bekymra sig om alla detaljer på insidan, utan de får en entré kan man säga. Det här är det gränssnittet som är publicerat och sen så händer det saker inuti systemet utifrån det. Så det är grundtanken med de här tre mönstren. Vi vill skydda någon del av systemet så att inte det syns så mycket utåt. Prata lite långsammare som det verkar som min internetuppkoppling börjar skaka lite. Så det vi gör är helt enkelt att vi skapar en klass här emellan. Wrapper kan vi kalla den för. Och den knyter vi samman med de här båda delarna av systemet. Så att hela systemet kan prata med min wrapper. Och min wrapper kan prata med den här andra komponenten. Nu vet jag inte om detta kommer funka, men vi testar. Ja, det gick. Vad det innebär är att hela vårt system nu behöver inte egentligen bekymra sig om vad den här komponenten heter eller varför den ändras eller vad gränssnittet i den är eller någonting sånt där. Utan då kan vi anropa den här wrapper-klassen. Så vi skapar ett objekt av en wrapper som i sin tur har ansvar att bara översätta det vi ber av den till det som erbjuds av den här elaka komponenten. Ansvarsområdet blir att vara ett stabilt gränssnitt kan man säga. Så att vi inte behöver i våran del av systemet. Vi behöver inte fundera på hur mycket har de förändrat gränssnittet idag, utan nej, det sköter vår wrapper. Den har som ansvar att se till att om det ändras någonting i den här elaka komponenten, så då ska den
så att säga uppdatera internt men behålla ett stabilt gränssnitt mot resten av systemet. Det är wrapper-alternativet. Är det så att vi hade vår lilla SQL-databas här borta, så är det snarare en adapter. Vi vill kunna fortsätta prata med databasen som om den är en del av ett objektorienterat system. Det vill säga vi vill ha metoder som säger get users, find this information, vad det kan vara för några metoder vi har. Men vi vill kunna anropa det som metodnamn eller som metodanrop. SQL funkar ju inte på det viset, utan då ska vi översätta det här. Hitta alla användare som fyller år idag. Då ska vi översätta det till någon sträng som heter select from users where birth date is today. Borde funka. Det vill säga, då är det ett helt språk, en helt annan värld som vi vill skydda oss ifrån. Då skapar vi en adapter eller en wrapper-klass för det också då. Och fasad, egentligen då har vi bara vänt på det. Då är vi en komponent som, vi behöver inte vara elak för det, men vi på något vis vill dölja vår insida så att det finns en tydlig front mot utsidan som ger oss, det här är det som man kan göra. Om ni har, jag vet inte vad, om ni har varit på någon nöjespark på senare år, så brukar det vara en stor och fin entré. Man kan se att det här är allt som finns i nöjesparken. Och sen när man väl kommit innanför dörrarna så går man vilse. Och det är det vi vill göra. Vi vill ha den här stora fina entrén så att alla utifrån ska kunna se entrén och se att det här är det som går att göra här inne. Utan att behöva ta sig in och gå vilse. På det viset så skyddar vi omvärlden från våran interna struktur. De kan få ett mer renodlat ansvarsområde att jag vill lösa denna uppgiften med hjälp av din fasad. Istället för att jag vill lösa denna uppgiften och jag behöver känna till allt internt i din komponent. Så att de tre är, de ser precis likadana ut, så att den här wrapper skulle lika gärna kunna säga fasad eller adapter. Men de har lite annorlunda uppgifter. Men i grund och botten är det samma tanke här, att jag vill skydda omvärlden eller mig själv från massa hemskheter, interna hemskheter. Så, interpreter, den är lite rolig och i vissa tillämpningar så är den väldigt användbar. Så att jag tar och går igenom den lite grann ändå. Men nu börjar det bli lite mer avancerade design patterns, så att om ni får svårt att hänga med så var inte oroliga. Grundtanken med interpreter är att jag vill bygga upp en kommandotolk helt enkelt. Jag vill kunna till exempel läsa en text, låt oss säga ett datorprogram. Jag vill tolka det efterhand som jag läser och jag vill försöka begripa vad det står där och jag vill kunna exekvera någonting också. Jag vill kunna köra det här. Så att vad vi har en, vi bygger helt enkelt upp en liten avst-hierarki där vi har en class expression i botten som är ett, ja, motsvarande någon form av uttryck i det här språket vi vill jobba med. Den kanske har då en metod som heter interpret som parser vad som står i strängen. Vi får med sig en sträng in här. Och vi har kanske någon metod som heter execute också. Så att om vi har parsat en sträng så kan vi också exekvera den. Expression vet kanske inte så mycket om världen i övrigt. Den kan möjligen ha den här interpret-metoden i sig. Det är fullt möjligt att den klarar av att göra allt som behövs för den. Men den kan det absolut inte exekvera för den vet inte hur ska jag exekvera en if-sats, ett och-sats eller vad det nu kan vara för någonting. Så därför så skapar vi en massa subklasser till det här.
Så är jag en if-sats så är jag av den här. Är jag en och-sats så gör jag är jag från eller så är jag använder jag den här klassen och är jag en litteral en sträng eller en siffra eller någonting sånt där. Så är jag en terminal kallar man det för. Så det här egentligen är grunden, att vi bygger upp vårt språk. Alla de komponenterna som vi har i språket bygger vi upp så att vi har en klass som representerar varje konstruktion i språket. Och sen så behöver vi ha någon ägare av detta. Vi kan återanvända vår gamla hederliga owner-klass. Och vi kan till och med kalla den för en kontext. Skillnaden är att den har en ett till många förhållande egentligen till expression. Eller godtyckligt många, inte bara ett. Man kan till och med ha ett tomt uttryck. Så då kan jag kan stoppa in en sträng till min owner-klass som börjar tolka den och får tillbaka efterhand så får jag tillbaka en samling med expressions som tillsammans bygger upp det här uttrycket. Jag sparar dem i en array. Och därmed så kan jag också gå igenom min array och säga för vart ett av de elementen som jag har i min array så kan jag säga kör dig, kör dig, kör dig. Det här är användbart om jag till exempel behöver bygga en parser för XML. Och sådär, om jag nu inte vill använda de som redan finns färdiga. Om jag bygger mitt eget lilla språk, om jag bygger en tolk för att någon konfigurationsfil eller någon data som ska skickas över nätet eller något sånt där, så vill jag på något vis ha att varje kommando som jag kan ha i det här språket eller varje representation jag kan ha i min XML-fil till exempel, vill jag ha en klass som är ansvarig för att veta precis allt det innebär att vara just det kommandot eller den konstruktionen i det här språket jag väljer att använda mig av. Så att jag på ett högre plan kan bara se till att konstatera att jag har möjlighet att parsa den informationen jag får in. Jag skapar objekt utifrån vad jag ser i den här och sen är varje objekt ansvarig för att representera den delen av det där vad jag fick in. Och de kan köra, så de kan tolka, så de kan länka samman på alla möjliga vis och så där vidare. Jag kan till och med kanske generera ut en sträng tillbaka ut och spara den på en fil eller någonting sånt där. Det är helt okej också. Men på det övergripande planet så behöver jag inte längre fundera på vad är de olika byggstenarna i det här språket. Därför att det sköter varje underklass. Som ni ser så är detta också, som så mycket annat, egentligen inte någonting annat än en vacker tillämpning av strategy pattern. En variant på detta, interpreter, är ett mönster som heter command. Som egentligen bygger på att jag bygger upp samma arvshierarki på det här viset. Men med kommandon som jag kanske kan ha i mina menyer i programmet. Som jag tittar i menyraden i programmet så har jag min filmeny, jag har en editmeny, jag har en massa andra domänspecifika grejer också där. Arkivmeny finns väl också. Varje menyalternativ som finns där har en klass. Som en konkret representation av exakt det menyvalet. Och både är ansvarig för att presentera att jag heter si och så i menyn. Jag har det här kortkommandot och jag exekveras så här. Och så kan jag bygga upp hela min meny utifrån de här typen av små objekt. Och varför det är snarlikt det här interpreter är för att om jag då sparar undan efterhand som jag väljer saker i menyn, jag väljer att jag väljer arkiv, öppna, jag väljer edit, gör stora bokstäver av allting, jag väljer någonting annat i någon annan meny och så vidare. Om jag sparar de valen jag gör, vad har jag då gjort? Jo, jag har en undo-historik som jag kan tolka.
Jag kan tolka framåt och bakåt i en undo-historik. Så command och interpreter är snarlika. Det egentligen bara handlar om hur man får in datat till de mönstren. Så att det är ett sätt att också bygga upp, om man nu behöver bygga upp någon sån där undo-funktionalitet i ett system, är att man helt enkelt ser att varje operation som man vill kunna göra en undo på är en representerat av ett objekt. Av en viss klass då, så att jag kan få olika beteende för alla typer av operationer. Och därmed så kan jag spara undan. Efterhand som jag gör nya saker så blir det ett nytt objekt. Spara det på min lista. Gör jag nästa sak, ja det blir ett objekt av det. Spara det på min lista och då kan jag backa framåt och backa bakåt och gå framåt i den här undo-historiken. Så att den är användbar och den är rolig att leka med. Men kanske inte det första designmönstret som ni springer på. Jag tänkte jag skulle illustrera detta bara för att jag själv tycker det är roligt med Lisp. Med att vi ska skriva en liten Lisp-tolk. Lisp är har en väldigt enkel grammatik för det språket. Det är de här fem punkterna. Vi har uttryck i Lisp som är antingen en lista eller någon odelbar atom i språket. Då. En lista består av en parentes och en samling uttryck som då kan vara atomer eller nästlade listor. En atom är antingen en siffra eller en symbol. Och en siffra är naturligtvis ett värde. Godtyckligt många siffror mellan 0 och 9. Och en symbol är allt som inte är parenteser. Så det är egentligen, Lisp är bara att jag skriver listor på det här viset. Sen råkar det vara så att det första elementet i varje lista är det som ska exekveras. Det här är funktionen. Så att det skiljer sig lite grann från vad ni är vana vid om ni skriver med vanlig infixnotation. Om vi läser det här uttrycket jag har här, bara för att, så har vi har en if-sats, det är inget märkvärdigt där. Och om den här sumvariable, den är då en atom, en symbol, är lika med 0, så ska vi exekvera nästa lista, annars så exekverar vi den tredje listan. Den här listan lägger bara ihop tre tal. Första värdet i listan är vilken operation vi ska genomföra och resten av listan är vad den operationen tar som parametrar in. Och det här tredje, eller den här sista listan här, är vi anropar en funktion, eller det vill säga det är ett funktionsnamn som är operationen och parametern 20. Nu tänker jag frångå lite grann. Jag tänker inte göra ett klassdiagram av det här, utan jag tänker göra ett objektdiagram. Så hur kommer detta se ut om vi parsar den här strängen? Vi har någon del av systemet som parsar och skapar objekt av det här. Hur ser det då ut? Då har vi ett objekt. Det är en if-uttryck. Vi har nästa. Vi har ett objekt som är en jämförelseoperation. Vi har ett annat objekt som kommer nästa. Det är en addition. Och den sista är ett funktionsanrop. Det är de tre listorna vi har. Och de är nästlade så att if-uttrycket ligger till grunden och den har koppling till likhetsuttrycket. Den har koppling till additionen. Kan jag göra det på det hållet kanske? Och den sista funktionsanropet. Så, det är på den översta nivån så ser det ut så.
Och sen är det bara att fylla på med värdena för detta. Så likhetsuttrycket hade värden. Vad ska vi kalla den för? Left hand side. Vänstersidan var ett... det ena värdet som vi skulle jämföra med var 0. Och det andra värdet är den här variabeln. Det här i själva verket är en atomär, ett nummer. Det i själva verket skulle vara ett objekt i sig då, men jag börjar bli lite lat nu. Och på högersidan så hade vi en atom som var en symbol. Additionen. En lista. Och då vet additionen att jag tar den där listan och sen bara adderar jag ihop dem. Funktionsanropet hade på samma sätt ett värde som var själva metoden som skulle anropas. Och parametrarna till den här var en lista i sin tur. I det här fallet var det en lista med bara ett element. Så där ja. Då har vi fyllt på med informationen som fanns också. Och det som inte syns här då, eftersom detta är objektdiagram, så syns det inte vilka metoder som finns tillgängliga, utan vi tittar bara på värdena som vi råkade ha just nu. Den här expression-metoden, eller expression-klassen som vi förmodligen har kvar från bilden innan, hade ju en execute-metod. Så den kan vi anropa. Vi kan anropa execute på vart och ett av de här objekten. Och vad som kommer hända då är att if-expression, om vi anropar execute på den, då kommer den exekvera sin första element i sin lista. Och det var det här likhetsuttrycket. Och då kommer den anropa execute här. Och vad den kommer göra är att den kommer anropa execute på första i sin lista, vilket var nummer. Så den får tillbaka värdet 0 där. Den kan anropa execute på nästa, vilket var en variabel. Och då får den tillbaka värdet av den variabeln. Och sen kommer den jämföra dem och så kommer den returnera som ett resultat av sin execute antingen true eller false. Och baserat på det så kommer if-uttrycket då antingen anropa execute på addition-uttrycket eller på funktionsanropet. Om vi antar att den gör det på additionsuttrycket så kommer den då springa igenom den här listan. Samma sak anropa execute på var och en av elementen i listan. I det här fallet är det nummer så då får vi tillbaka värdena bara rakt upp och ner. Och därmed summera de här och då får vi detta till, vad blir det, 60. Och returnera 60. Så värdet av if-uttrycket om den här blev sann var att vi får 60 tillbaka ut här. Så det är ett sätt bara för att illustrera hur vi kan arbeta med att bygga upp de här samlingarna av objekt som samarbetar för att tolka en sträng, en enkel sträng. Parse-funktionen hade varit lite krångligare men inte jättemycket just därför att eftersom grammatiken är så enkel så är också parsen väldigt enkel att skriva, men den lämnar jag lite grann som en övning till er om ni vill skriva en egen Lisp-tolk. Så, det var väl allt jag hade att säga om design patterns. Och nästan lite mer än vad jag hade att säga också, så jag ber om ursäkt för det. Jag tror att jag stoppar inspelningen där.